däck här då. Ja, vad håller ni ut? Nej, vi är nog fortsatt på tanken om Oskar. Ja väl. Ja, det någon får komma upp och koka kaffe. Och svarten, är det tekaffe nog? Ja, jag ska komma upp med en gång. Och bara få komma upp på tanken alltså. Okej. Okay. Kom så fort jag kan. Ja, förlåt det.
Nej, det blir fel.